Nu rullar det bra. Tvåan taxar. Kör inte förbi transportkomp. Trea taxar. Jaha, det där dit Kalle Gul försvann alltså. Snarare så är det så att Gul Kalle har fått reservdelar från någon av fabrikerna här omkring. Tillverkar ju en hel del delar till Mustangerna fortfarande. Och de exporteras ju också till de flygande Warbirdsen runt omkring. Man har... Vad hände med Gul Kalle förresten? Vad tog den vägen? Jag vet inte, det var inte den som Biltema... Det var inte Biltema som köpte dem, va? Alltså jag har de årgångarna av tidningen Max då. Lassa. För jag vet att Biltema har en Mustang, men jag vet inte om det är Gul Kalle. Det känns som att Biltema skulle inte måla om den till amerikanskt. Jag tror att den byttes till ett amerikanskt, alltså till USA, och att den flyger idag, tror jag. Ja, jag vet inte, var det den som blev Old Crow kanske? Jag tror Detrimentus vet exakt. Det gör han säkert. Hände. Men det finns en bild på när Gul Kalle faktiskt flyger under Västerbron. Det är faktiskt rätt imponerande. Kom ihåg era call signs på radion också, för det är call signs ni kommer behålla kampanjen igenom. Enfield 1-1, ready to start. Enfield 2-1, hold position. One är klar. Enfield 2-1, hold position. Enfield 3-1, request startup. Enfield 2-1, hold position. Enfield 2-1, hold position. Ska rote 1 starta då, så får rote 2 följa. Enfield 2-1, hold position. Såld till England och ommålad kom domen. Ja, England var det. Enfield 2-1, hold position. Enfield 2-1, hold position. Fyra redo. Enfield 2-1, hold position. Du roterar. Enfield 2-1, hold position. Wow, jetblast. Enfield 1-2, ja, jag tror att du får hålla 10 sekunder. Ja, var väldigt försiktiga vid start, för jetblasten kommer vara... Wake turbulence kommer vara ett problem. Jag släpper dig lite där också från mission. Enfield 2-2, hold position. Hur var det detrimentus? Hade Gul Kalle faktiskt tjänstgjort i flygvapnet också, eller köpte vi planet på annan väg? Jag ska fackla. Ja, testa det. Du testar. Bekräftar. Funkar. Jag är lite orolig över min angle of attack också, men det kan vara... Jag har dragit av EBK så att... Yes. Du har utrymme att... ...behöver komma ikapp och upp. Nej, det är som sagt min angle of attack som oroade mig lite bara, men... Och när du säger angle of attack, menar du...? Jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska. Anfallsvinkel. Men... Anfallsvinkeln beror ju på hastigheten. Jag vet. Så om du behöver öka din hastighet så finns det utrymme för... Nej, men den håller på att stabilisera sig nu, så du behöver inte oroa dig för det. Jag ligger bakom dig. Dessutom tror jag du har motsvarande anfallsvinkel om jag inte ser helt fel. Jag har 8 grader. Men då ligger du och jag rätt lika på det. 400 km i timmen. Ungefär. Yes. Har vi grön då? Eller facklor. Så att ni har oss. Ser facklorna. Gott. Jag har er visuellt också. Ja. Har ni koll på oss så börjar vi svänga ut mot brytpunkt 2. Ja, jag hade lite högre fart än er.
Yes. Ja, vi ser jag dig. Har koll på en. Jag har koll på ettan. Då ska vi se. Femman, ligger du bakom fyran? Jag är bakom här, ja. Toppen. Bra. Jag gör en 360. Går mot tvåan sen ändå. Var försiktig så att du inte får kompressa stallet med svängen bara. Oh shit, vad fan går det så? Det måste vara en 339 att den... Alltså det är en rätt rejäl omställning så. Jaha, Erik hade tänt DBK'n också så. Det är en notering. Ja, jag började trilla ner i hastighet. Då är det samma här, man får... Och min, jag försöker hålla 400 knyck liksom. Och min anfallsvinkel hade gått upp till någonstans runt 15, så då är det inte lika roligt då. Men det är en väldigt kort flygning idag, så vi har gott om bränsle. Nej, AVBK'n också kommer runt här mot tvåan. Militärfart för min del. Ja, jag ligger runt 400 fortfarande. Okej. Försöker öka höjden här så vi kommer upp en bit. Fortfarande visuellt på er. Bra. Ja, visuellt. Ja, nu kommer jag förbi lite för fort. Går ut mot brytpunkt 3. Nej, jag är bekräftat. Jag kommer att passera femman på vänster sidan. Ja, jag ser det. Jag kommer att gå mot fyran också, så att det lägger mig framför honom. Där kom någon väldigt snabbt förbi mig. Vem är detta då? Ettan facklar. Ja, det var ettan då. Bekräftar. Jag drar av. Fem mil till brytpunkt 3. Tvåan facklar en. Fyran passerar din fackla där. Gott. Fyran, jag tror du får formera på mig. Jag ligger på snett bakom ettan. Okej, jag har inte visuellt på dig. Ser du ettan? Jag tror jag ser ettan. Jag ligger lägre och vänster. Jag följer en fackla. Den är... Jag ligger bakom dem. Jag ser den. Alltså det är nog extremt vad luftmotstånd vi har idag. Mm. Passera 4000.
Okej, bra information Detrimentosimus. Jag kommer ihåg en flygshow på Bromma 1998 borde det vara. Jag har fortfarande gamla analoga bilder från då. Då Gulkalv stod som statisk modell och både Viggen, Draken och Gripen var i luften. Jag tror till och med det finns en formationsbild med Gripen och Draken. Jag är inte säker alltså. Kilometer till mål. Å andra sidan, Viggen-gruppen lyckades ju med bedriften av att hitta det exakta Viggen-plan jag satt i på Vattenfestivalen också. Det var jävligt imponerande. Jag borde inte vara förvånad med det faktiskt, för att det var en bedrift. Vad har vi för yttertemperatur idag? Det vet jag inte. Det känns som att kanske är väldigt varmt här. Det här är det varmt kring Hormuz. Vad är det för QNH förresten på målet? 1009,5. Tror jag i alla fall. Vad baserar du det troendet på? Är det din nya religion? Nej, QFE är 1009,5. Det har jag fattat. Jag ställer in därefter. Jag kollar på Nyborden. Ja, jag ligger efter men jag har tappat det rent visuellt tyvärr. Fackla. Försöker komma i fatt. Ja, jag facklar. Ser den. Visuellt, tack. Jag tror att du ligger relativt nära mig faktiskt. Att jag ligger nedanför dig, snett framför. Jag tror att ni ligger lite högre än mig också. Jag är på väg upp. Ja, det är ju... Tänk på manpads-hotet. Ja, precis. Vad ser du just 5000 meter? Vi har målområdet där framme. 5600. Med 2 mil kvar. Ungefär. Det enda vi vet om målen är att fienden använder dem för att hålla kontroll över vägarna i regionen, så förvänta er att målområdet är baserat kring de olika vägarna. Vi har marktrupp på väg in. Jag uppfattat. Och så har vi Stril 90 där som skickar oss på fina meddelanden. Så 6000 får duga. Jag ligger lite under det, men... Jag ser 4000 nu. Jag ligger på 4,7. Möjligt mål. Om ni ser de två broarna som skär byn i mitten i nederkant, så tycker jag mig se utbuktningar som kan vara mål längs med den vägen som går lite som en båge och sen skär genom byn med två broar. Tror ni vilken jag pratar om? Jag har inte visuellt på några broar. Åh, jäklar. Vadå? Jag gick fort när man körde på... vad heter det? På planflykt. Då ökar den hastigheten fort. Det var redan uppe i Mach 1. Shurus svänger om och går in för anfall mot misstänkt fiende position. Jag fäller en fackla nu och sen så kommer jag fackla under anloppet, så vi kommer svänga om bara så, eller jag kommer svänga om, men ni helt enkelt se vart jag är på väg, okej?
Fungerar det fler? Ja. Tre. Ja, jag ser två broar och så en, ett så att säga näs där floden har förgrenat sig. Ja, det är, verkar vara, verkar stämma. Men som sagt, om du, jag slår på motmedel nu och går in mot misstänkt mål. Ni får helt enkelt följa vart jag är någonstans och sedan så hitta åt motsvarande håll. Jag kan ta målet vid den norra bron. Gör så. Så länge du har det visuellt så. Ja. Du är på väg upp. Målet förstört. Shooter har inga attackraketer kvar. Här fick jag tömt last. Ah, fuck. För långt. Det är resten av flottiljen vart vi tömde lasten någonstans. Skippa. Nej. Ungefär, ja, jag är rakt ovanför målområdet nu tror jag. Ni borde se bränder i alla fall. Om det, den branden ni ser, det är det södra målet. Om ni följer den vägen upp till andra bron så har det norra målet i närheten av där. Säg igen, jag ser branden. Branden är södra målet. Följ vägen uppåt mot, genom byn till andra bron. Rak sträcka. Då har ni målet vid andra bron. Benämning norra målet. Ja, Skipper ser jag. Skipper går in. Ja, jag ser broarna. Lycka till. Målet är stort, ser ut som en stor och grå containerblock i princip. Uppfattat. Möjligt mål längre längs med den vägen senare. Kom ihåg robothotet, så se till att ha en kapsel på under anfallet. Jag tror inte jag är på rätt ställe. Försöker du se här vad jag kan se, men jag kan... Jo då, du är på väg in rätt. Jag ser dig. Du är på väg in rätt. Ni är på väg mot samma mål, bara så att ni vet det. Ja, eller är det Airfix... Vem är det som facklar nu? Skippy facklar. Okej, du är på väg in rätt. Puffin avbryter, men jag ser vad jag har, vad målet är någonstans. En fil 2. Yes. Ska vi återvända till bas och fylla på? Jag övervägde faktiskt att föreslå det, men vi gör det. Ja, Skipper sköt långt. Jag har fattat. Hur är du med raketer? Det är slut med raketen. Okej, men då kan du hänga på oss och gå vi tillbaka helt enkelt. Är det uppfattat? Jag inser att jag har varit på väg mot fel område, så att jag går mot mål nu. Men jag har ju alla raketer, så att jag kan... Jag fäller facklor över målområdet just nu. Jag är på väg, men jag är 2 mil bort. Men jag är på väg rakt mot. Uppfattat. Puffen är på väg i en cirkel här nu, på väg in mot det målet. Jag får en raketlast. Vi ser om vi kan göra någonting åt den här. Jag ser bränder och jag har visuellt på målområdet. Det borde finnas rök eller kratrar också från de andra anfallen. Lägg mig 15 grader vänster. Men då kör vi helt enkelt enskild landning så syns vi på marken helt enkelt. Du fattar. Yes, jag är halvvägs hemma.
Det är inte jag. Chefvaktlar. Vad har vi för policy när det gäller flygning? Vad sa du? Vad är det för policy som sonisk flygning? Försök undvika överljudsfart över bebodda områden, men det finns inte så jättemånga fönster att späcka i alla fall, så dessutom kommer de visa sig förstående, så gör det om ni måste, men inte i onödan. Tre går in fem fall. Fyra släppt av ett par stycken raketer där. Det borde finnas nedslag där på byggnaderna. De är typ helt förstörda. Jag vet inte om jag har några mål kvar här. Jag bryter. Jag får gå om. Det gäller att programmera om hjärnan igen till avtryckarknappen. Ja. Första gången jag gick in och tryckte allt med orkan på avtryckarknappen hände ingenting. Jäklar, måste osäker också. Jag är så glad av att jag har bundit den till första detenten på cockpit. Ja. Eller på triggern. Two stage, nice. Jag finns på final. Du landar mot staden alltså? Nej, från... Okej. Då var det inte det jag såg alltså. Jag landar alltså riktning västerut. Yes. Ja, skipper går in i holding pattern. Fuffin går mot mål. Jag vill titta på Fuffin då. Vision går också in mot mål. Se upp för manpads. Eller var det du som sköt? Ja, det var jag som sköt. Vacklar. Jag går in också. Det där målet är bekämpat. Du är på väg mot bekämpat mål. Ja, ah, okej. Okay. Vars har vi någonting då? Det andra, att de skjuter på dig från det icke-bekämpade målet. Okej, okay, där har vi någonting. Så de har precis visat dig vart de är någonstans. Jajamän. Snygg landning, Airfix. Säkert tackar. Tror du är på väg in, eller nej? Tror du behöver ta det? Jag hade inte passerat flygfältet, nej. Du ser det för att det är en lång asfalterad liksom raksträcka så. Ja, jag vet, men det var bara det att jag såg ett gäng dirtfields som såg väldigt lika ut. Puffen är tom, jag går tillbaks och landar. Gör så. Fyller på. Använder ni thrust reversen riktigt ordentligt så kan ni ta den innan, kan ni klara det på första avfarten så att säga. Just det, jag vill också säga att ni är egentligen inte begränsade till attackraketer. Ni kan välja någonting annat om ni vill, men det känns som att det här gänget behöver öva lite på attackraketer, så det rekommenderas att fortsätta med den lasten i sådana fall. För jag har valt att mer modern last är visserligen spärrad, men allt annat finns ju tillgängligt. Och du var på vägen för landning också, så. Då är jag mot L1, 5 mil. Yes. Jag tror att han är lite för snabb. Alltså det är förvånansvärt hur kort tid det egentligen tar att förlora. Whoops. Nej. Att förlora kompetens i någonting. För innan vi flög det flygande pianot
då hade jag sagt att ja, men min Viggen förmåga är top notch. Nu känner jag mig osäker på hälften av det jag gör. Ja, jag ska nog fuska och köra övningsmot, tror jag. Vad skulle du göra, sa du? Köra raketerna i övningsmod, alltså i enskilda, så att säga. Det var faktiskt vad jag gjorde, så om det är fusk så har jag fuskat först vända. Jag använde liksom de två första raketerna för att rikta in mig. Och sen så tömmer jag lasten. Hur gick det, Skippy? Överlevde du det där, eller? Jo, jag överlevde, men jag har ingen landningsställ. Tror du på final? Ja, jag går mot basen igen här. Det är löst. Det är för små mål. Hittar de inte igen. Hur kommer det? Wait on wheels. Vi reparerar. Ja, fast... Ja, just det, man kan göra det. Alltså, jag under större delen av min tid i Viggen så har man inte kunnat reparera planet. Men då har det liksom... Trasigt plan har varit lagt kort ligger. Hej, Skippy. Hej. Hur står det till med Airfix omladdning då? Ja, den är pågående. Uppfattat. Shooter har klarerat banan. Ni är klara för att gå in. Toppen. Puffin passerar ovanför. Kommer att svänga runt och komma in sen. Av ljudet att döma så håller de på tankar. Ljudet är tomt. Jo, det, jag inser att det kan nog behövas för mig också. Jag körde ju zon 3 från målområdet och hit och sen så drog av när jag passerade basen och bara kurvade runt för att bli av med farten och så ställde ut och så ner liksom. Yes. Jag håller på och så här omladdning nu i alla fall. Tror jag i alla fall. Nu ska vi se, det var där och där. Det var båda de brytarna som var tvungna att ändra. Ja, det var verkligen båda. Ja, refueling complete. När flygningen är klar så har Detrimento Sumus en hel lektion om refueling complete. Attackraketer. Yes, refueling, nej, inte om attackraketer utan om radar och hur man upptäcker allt det. Vilka sensorer som finns på planet för det. De håller på att fylla på mina vapen just nu så vi kan starta i roten. Yes, jag taxar ut på håller kort på innan banan här borta bara. Gör så. Jag skulle nästan vilja landa innan ni startar. Ja, men som sagt, jag håller kort. Ja. Rearming complete. Så att... Så han strax in på... Förutom att det fanns ett problem med min ombeväpning. Jag hade tydligen tänkt i underkant. Det finns inte tillräckligt många raketer för att ladda om med. Aj då. Jag lastar robot 75 helt enkelt. Request rearming. Men bra, då är det en bugg som jag behöver ta en titt på. Ja, det går ju åt många raketer va?
Alltså jag tänkte att 100 raketkapslar låter som det ska räcka. Sen så glömde jag bort att de räknar i antal raketer. Mhm. Dessvärre så innebär det att det antagligen inte finns särskilt många. Alltså ni kan ju ladda HE-raketer och de kommer vara lika effektiva. Jaha, var det? Ja, det var... Det körde AP. Ja. Här kommer ju någon som har alla sina raketer kvar. Ja, jag blev bara tänkt på så. Fan, du är så snål! Okej, ombeväpningen är klar. Tjurur taxar nu med robot 75 under vingarna istället. För det är också ett sätt att göra saker, tydligen. Vision? Ja, alltså jag följer pricken och fan leder den mig? I fördärvet. Där är Bandar Abbas som ligger här framför dig. Din startbanan du ska till, den ligger din klockan 4. Typ. Ja, jag ställde om. Fan. På andra sidan stan. Mm. Jag såg den. Jag trodde den höll på att leda in mig till den, men den gjorde det. Jag gör som så, jag åker en sväng och blöder av lite fart innan jag landar. Så kan ni starta i lugn och ro. Yes! Okej, då tar... ettan och tvåan banan. Det är bra att kolla upp också var den ligger någonstans. Jag måste erkänna en sak. När jag skrev det här uppdraget var jag lite orolig för att jag började med någonting för enkelt. Men jag är glad över att jag tänkte att folk kanske behövde lite refresher. Det är 37an. Precis! 37 i 37an. Det är liksom... Herregud, vi kommer inte av taxibanan förrän vi hade exploderat, så att det var ju... Nej, jag var suveränt. Det var det. Jag är redo, ettan. Säger jag medan jag inser att han gasar utan att ha förvarnat mig och jag inte alls är redo. Så jag liksom bara, fuck! Gasen i botten! Erik, har du dubbelkollat hur många raketer du faktiskt har fått? Har du visuellt kollat det? Nej, jag har två poddar har jag fått. Okej, så du fick inte full last med andra också? Nej, jag fick inte full last. Ja, nu råkar jag passera dig här under sidan. Försiktigt. Ja, yes. Där kom du. Jag trycker på trean direkt. Jag har inte ens nollställt. Min vill tydligen ta in mig mot B4, men det får vi ordning på. Jag kommer gå in på medelhög höjd, vilket är optimal insatshöjd för 75. Eftersom jag använder 75an så kan jag dessutom hålla mig ifrån att vara över själva målområdet också. Så. Ja, jag hänger på dig, du kan leda in oss. Låter bra. Rote 1 har klarerat startbanan. Banan är fri. Det är uppfattat. Men hör efter med de andra om de brukar banan under. Självklart. Nej, jag står fortfarande vid sidan av banan. Verkar sitta fast i sanden här. Har du stängt av planet helt? Ja, jag fick en reparation och den lyfte upp mig och sen så sänkte den ner mig i sanden igen. Ah, men då kan du behöva antingen köra afterburner för att komma loss eller bara ta ett nytt plan. Men tänk på att ni kommer behöva ladda om det planet därför att beväpningen är slut. Eller huvudbeväpningen. Mm. Det är en sån där sak jag borde tänkt på. Ja, hjälper inte med autobanan, så... Alltså, jag har ju asymmetrisk last på det här planet. Men trots det så kräver det inga jätteutslag för att balanseras, det är helt otroligt. Det är därför att jag tror att du fick dina kapslar under kroppen, så att säga. Så... Och motmedelskapseln är liksom inte så tung. Vision Confinal. Släpper man en liten pluttebomb från Hornet så vill den ju göra värsta rollen liksom. Fast det här är inte en Hornet, så
så. Nej, är det det jag menar? Det här är flygplan gjort av folk som vet om man gör flygplan. Då ligger du detta, precis framför detta, mig. Jag detta, får en sväng över havet igen. Kör på finaldivision. Jag låg bakom den dig. Den är byggd i Tannefors. Nej, ursäkta, jag ser det. Jag har visst hjälp på dig. Ingen fara. Landa. Ja, jag landar. Ta en sväng. Jag kliver runt ett varv. Framförallt är den jäkligt härlig att flyga formation med. Jag saktar ner bara Kinsey Winsey lite så att du kommer in i the pattern. Shit, vilken liten bana det här. Jo, jag såg Division. Det... Fast det ser bättre ut nu, så. Det är jättenära, men... En intressant bugg som de fortfarande inte verkar ha fixat efter all den här tiden är att du med Track IR:en kan i princip titta ut ur Viggens... Det är en feature, det är för att man ska få lite svalka. Nej, men ja, på Cold War servern så var det faktiskt någon som gnällde över det någon gång i tiden. Bara, oh, the Wigan rivals for Track IRs, they just pop their heads out of the canopy and look backwards. Jag liksom bara, nej, det är liksom, jag vill inte bryta min immersion på det viset, men tack för att du tror det liksom. Ja, för Viggen har ju sån jävla stor chans mot F-16 och gud... Cold War! Ja, ah, okej, okay, ja. Cold War hade dessutom att man inte fick använda external views, så... Jag svänger in mot målområdet. Jag ser bränderna där borta. Dessutom håller min navigation. Taxi to parking area. Du rustlar över till robot 75. Anfall. Det var ingen som plockade den norra positionen, eller? Nej, så du kan ta den om du vill, så börjar jag leta andra mål. Okej. Okay. Ses på The Oak Club. Puffin kommer in för final. Vision, du har banan. Jag har banan. Det är också möjligt att jag försöker angripa några av de sekundära målen, men jag vet inte om det finns några av Hormus markstyrkor kvar som kan dra fördel av att vi slår ut pansarvärnsfordon. Du får gärna skrika om du ser någon vit rökstrimma som går nerifrån och upp. Absolut, det lovar jag att göra. Vilket påminner om att jag borde aktivera min kapsel, därför att jag kommer just nu flyga väldigt oansvarigt åkt över stan i mina försök att hitta nästa mål. Alltså, vad är det för mål vi har kvar? Är det bara massa fordon, eller? Nej, vi har... fyra stycken av den där sortens byggnader kvar. Där, jag har en låsning på någonting, oklart vad, men jag skjuter på det. Jag tankar bara så att sticka igen, jag har ju allting kvar. Nej! Aj då, det lät ingen bra. Nej, det lät ingen bra. Ta ett nytt plan. Vad hände? För oerfaren landning helt enkelt. Kom ihåg att ni inte har ammunition kvar, så ni måste byta vapen. Det här kommer att bli en splash. Eller nytt flygplan. Det blev splash på luftvärnsfordon, men det blev inte splash på primära målet. Fan också. Jag ska bara hitta rökstrimman från det jag sköt på, så att... Airfix är... heter det, Winchester. Och Airfix har master caution på någonting. Tjena. Jag kan inte se några rökstrimmor eller annat. Jag tror inte du kommer få skjuten i alla fall. Ja just det, sen så måste vi göra så också. Då ska vi, där hade vi. Vad har explosiv lika effektiva sa du som... Ja, det är det. Topp. Rifle. Jag håller på med Robot 75 här nu. Hoppas på att...
Hydralfel. Det låter illa. Det låter inte så jättekul. Returning to base. Robot 75 är lite strulig när det kommer till att få låsning på rätt mål, men förhoppningsvis så borde vi ha... Jag har en Robot 75 kvar, så när den är klar så... Jag kommer landa rakt in nu, från fel håll så att säga. Gör det. Är det nödläge för... Är nödläge för dig eller? Ja, jag vet inte hur bra det här kommer gå utan hydraulik, det märker vi. Ja, det där var inte... Jag har centralkalkylator fel. Hela mitt navigationssystem är nere också. Ser lugnt ut just nu, utifrån i alla fall. Ja. Jag följer dig här. Där fäller du tankarna. Jag kör den sista med... Sista Mavericken på det norra målet. Nej, det norra målet är ju det enda ni vet vart det är någonstans. Så jag försöker hitta ett nytt mål istället. Jag fick in några träffar, men det är inte utslaget. Ja, förlåt. Jag är ju snart tankad igen. Jag tänkte sticka tillbaka dit. Gör så. Ja, Skippy väntar kort efter Airfix. Oh, jag har ingen symbol. Står du vid banan vid kort så kan du nog hinna ut och... Nej, förresten. Nej, jag står på taxibanan fortfarande. Du är på finalen nu, så att... Kom du in, lugnt och fint. Kraschar inte ner i oljehamnen. Det låter som att det är någonting man bör... Ja, men det där har du. Är den jättetrög att styra eller? Nej, faktiskt inte. Jag kör min sista Robot 75 på det norra målet och sticker hem. Så jag ville se den här landningen. In field, 3, 2, abort takeoff. Ja, men du vet vad man gör. Håller bort en fart. Ja. Det norra målet är utslaget. Så det finns två okända mål till. Airfix, det ser ut som reversern är infälld, eller vad man säger. Ja, men det är... en bugg. Ja, okej. Okay. Ställ utfällning pågår. Tre gröna. Där har du, det är lugnt. Var det sjunkmätaren på denna? Think rate. Retard. Ja, det gick ju bra. Det var inte ens spännande. Snyggt. Det ser bra ut. Shooter på väg tillbaka till flygfältet för ytterligare en omladdning. Skippy taxa ut på banan. Tre tankad och klar och taxar. Fyra taxar. Enfield 2-2. Hold position. Vänta, vad fan händer med trackar jag? Enfield 2-2. Håll oss så att du inte råkat sätta den i pausläge. För det hände mig väldigt mycket när... Jag fixar banan. Shooter kommer in för... Eller exakt, jag låter det starta först. Starta först så blöder jag, så kör jag en vända runt fältet. Skippa rulla. Men ni letar alltså efter fyrkantiga cementliknande hus som borde stå ut tillräckligt mycket när man väl ser dem. Och det är själva husen som är huvudmålen? Ja. Allt runt omkring husen. Skippa rulla.
Huffin, har du på G eller? Ah, jag vet inte, min tracker har fullständigt lagt ner här nu. Den... Kolla så att den inte är pausad. Nej, ja, den är inte pausad. Vad är det? Är det typ Ctrl F9? Ja, jag kör reparering. Reparation på den här. Gör så. Kör och får se fältet. Jag kommer fortsätta lasta med 75 år. Jag föreslår nästan att Erik gör samma saker som jag och Erik som är nog kompetent med dem. Vision tar banan och kommer att göra en direkt start. Uppfattat. Jag försöker hålla mig i vägen. Jag står parkerad vid helikopterna. Ja, vad det är tanke. Ja, det var du som poppar ut precis framför mig. Håll koll på banan nu så att ni... du taxade in åt det hållet. Shooter har holding pattern i väntan på ledig bana. Vision roterar, lättar, ställ igen. Skippy på sig 3000. Går direkt mot målområdet. Ja. Varför håller kort på start? Kan jag starta eller är det någon som vill landa? Starta först och landa sen. Det viktiga är nu att vi får in plan över målet. Jag har fattat. Jag misstänker att jag inte ens... Jag har slösat bort ett jävla mängd bränsle här, ser jag nu. Men starta nu, därför att jag är på väg in mot fältet. Jag finns starta nu. Gott. Jag föreslår att du svänger in över land så fort som du... Jag påbörjar just nu en sväng in från vattnet. Varför den roterar? Banan är fri. Oj. Se Puffin. Så att du håller koll nu Puffin, jag är rakt fram. Överstegar inte nu bara? Nej, det är det jag gör. Jag tar upp piano. Gör så. Jag svänger undan lite. Så att du har... Ja, det är ingen risk. Det är ingen risk, jag är fri. Jag går in över land. Too low terrain. Fastän, track IR'en har inte stabiliserat sig. Trettiofem kilometer till mål. Har du inte någon lampa som lyser mot sensorn då? Nej, det har jag inte. Alltså den har liksom... Men solen kan vara fullständigt jävlig. Mot min tracker jag har. Nej, men det är inte riktigt risk nu. Shooter kommer in för landning. Jag glömde ta nya facklor, insåg jag. Just det där robothotet verkar... Ja, det var inte så mycket robotar tycker jag. Alltså snart, bara för det så har vi väl jinxat att nästa gång så kommer de skjuta allt de har. Shure stegrade lite på landningen.
Skippy, har du mål i sikte? Jag tror jag har spawn på ett, ja. Bort mot sjön som ligger i... De mål som brinner är de ni kan strunta i, bara så att ni vet om det. Ja. Vägen bort mot sjön som går igenom berget där, så att säga. 20 kilometer. Status på Airfix? Jag håller på att starta upp. Levet. Jag ser att ditt plan skuttar av förväntan. Vad sa du? Ja, hydraultryck igen i alla fall. Gott så. Ja. Jag parkerar borta vid andra helikoptrar. Jag ser att du dansar lite, du med.